Gangsterpojksignalen. Jag måste iväg. Tidningsmannen till undsättning! Han är borta. Jag såg en gangsterpojken. Jag tror jag är gangsterpojken. Jag vill vara sådär. Vad ska jag säga till sin mamma? Jag har inte berättat hur mycket jag tittar om. Kolla, det är kladdkaka på onsdag. Vad kul. Jag slänger hit. Det är onsdag. Ja. Ska bli gott med en pizza. Öj, kipa. Ska du komma någon gång eller inte? Det vill jag även. Vad vill du ha? Var fan kom du ifrån, kiparjävel? Ja, det spelar ingen roll. Jag skulle vilja ha en pizza med extra allt. Extra mycket svinfett och extra mycket kebabsås och lite vitlöksdressing. Och så kanske några skedar tabascosås. Och så vill jag ha en palt på min pizza. Och så vill jag ha lite grann sån här chilisås. Och så kanske också lite grann sån här sallad. Man ska ju vara nyttig. Och så lite såna här chips. Ja, ni vet vad resten jag vill ha. Jag brukar gå hit ofta. Så du vill ha en extra nytt, extra allt pizza med bajs på? Det kan jag fixa, inga problem. Övningslärare, grundskolelärare, övningsämne, huvudstadspraktislärare, kolla, jag har läst upp boken. Det var ju bra. Nu måste vi bara hitta en till bok att läsa ut. Så att jag kan ha något att göra medan jag väntar på min pizza att komma. Här har du en extra pizza med massa bajs. Varsågod, hoppas den smakar. Vänta nu lite. Kyparjävel, du ser bekant ut. Är du Gunillas son? Ja, hur fan visste du det? Du vet, du har en riktigt snygg mamma. Och ja, ni ser likadana ut. Vänta nu lite. Kyparjävel är ju gangsterpojken. Kyparjävel, eller gangsterpojken eller vem du nu är. Kom hit fort. Tjena pappersbögen. Jag får den där äckliga hatten på. Det ser ut som en jävla båt som är uppe när jag vänder upp här. Jag tröttade på att en pojke som har sprängt runt i den här jävla lyxbyggnaden till hotell. Så att jag beslutar mig för att förinta alla och bli med i stormaffian som ledare. Helvete och små. Ja, skit i det. Min plan går ut på att... Fan vad jag gick ut på.
Just det. Få alla feta som helvete ska fan. Och då kan jag ju skjuta alla jag vill utan att poliserna kommer in. Det vill säga att du kan skjuta när du vill i ryggen med 50 skott. Du kommer aldrig att segra gangsterpojken. För min hjälteliga som består av mig och du kommer att stoppa dig och krossa din armé av gangstermaffia. Och du kommer aldrig att lyckas göra folk feta. För folk äter nyttigt nu för tiden med 5-2-dieten. Inte en chans i helvete. Skyll hellre pistolen öppna handen.